Jag var jättepopulär. Alltså, killarna, de ville ha underhållning och show, precis som ni. Så många män drar ut i krig, ibland bomber och granater. Jag föredrar en närmre strid med våra små soldater. Come again, me boys. Major till sin skjutbana bjöd mig. Han ville få en träff såklart. Han gör när han sköt och han skröt om sitt vapen. Och jag låg så snällt där i hans tält fast inget smält. Jag vill ha en karl som ska kunna stå för sitt land och sin stat. Jag vill inte slösa på skott som är lösa. Jag vill ha en ung soldat. Uppställning. Lediga. Enskild ställning. Höger om, vänster om. Halt, ge vakt. En kraftig kapten ville bjuda på middag och prata om en stor granat. Direkt lite fräckt han sig sträckt mot mig uppa tills jag kom på. Han ville nå sin antikå. Efteråt han åt och åt. Han var mer intresserad av mat. Det är klart jag blev ledsen. Han bjöd mig till mässen. Jag vill ha en ung soldat. Vad varmt det är inne, killar. Tycker ni jag ska ta av mig någonting? Kanske mina ringar då? En grann general gav mig order att mötas på regimentet helt privat. Han låg när han tog och drog fram uniformer. Jag sa all right. Det blev en fight, de satt rätt tajt. Ni är fienden, min vän, som jag ska invadera i natt. Han slets av sig flugan, men stopp, där kom frugan. Jag vet.